Har inte vi en lantgård hemma? Kan vi gå in där? Han ser vara sköldpaddor. Sköldpaddorna? Ja. Sköldpaddor. Tuta på. Nu vill jag höra. Vem ska du träffa idag? Ska du träffa någon idag? Nej. Bamse va? Ska du träffa han? Jag går i Bamse. Ja, men det är inte Bamse där inne. Jag tror jag. Jag kan träffa dem med lika stora. Sätt din hand där då. Ja, stort. Cornelias hand då. Jag kan den, min hand nu. Nej. Akta, släpp. Min hand är större. Eriksson också testa. Testa handen där då. Oj. Mamma, visar du. Här, sätt dig då. Min fot är större då. Jag väntar, djuren kommer snart. Kolla, det var småregnat. Vad gör ni? Håller fast oss. Jag håller fast mig. Som tusan. Alltså, när det gick ner så satt jag så här. Nej. Det är fint här uppe. Alltså, det regnade vi på. Dunka plåt, Jackson. Jag får se dunka plåt då. Dunka plåten. Dunkar inte du plåt? Mamma.
så får de gilla videon, va? Ja. Om 10 veckor kommer det upp en ny video på Börda. Ge oss 5000 likes. Nu börjar sen på riktigt här. Ja. Jag har satt med en video. Alla videos. Hejdå.